Ingen CeBIT-mässa är komplett utan ett besök hos Zotac. Och vi började därför med ett möte med dem och de visade upp ett antal trevliga produkter. Det är ju dels deras Z-box-lineup, deras barebones och deras minidatorer som är i fokus hos dem. Och de har en ny modell på G som heter ID89 som är en upphottad variant av deras ID83. Där ID83 hade en mobilprocessor i i3-serien så sitter det här en Core i5-processor i ID89. Inte nog med det utan det är även en desktop-processor. Det sitter alltså en vanlig sockel i den här och en mycket mer upphottad kyllösning för att kyla ner den här. Då sitter en i5-3470T 45 watt TDP. Och den går ju då kanske att byta ut mot någonting ännu värre om man vågar sig på det. En ganska trevlig maskin i övrigt, ganska högpresterande för sin storlek kan man säga. Vidare visar de upp sin Streambox, vilket är, som namnet antyder, en streamer. Det sitter en Realtek-krets i den här. Den kan ta emot antingen DLNA eller Miracast och skicka ut det via HDMI då, till exempel till en TV. Ganska smidig lösning om man har en mobiltelefon med Miracast så kan man streama över video då till den här lilla streamern. Sist men inte minst så har vi Raidboxen, vilket är ett litet USB 3.0-case. Ser inte så mycket ut för världen, men när man väl öppnar upp det så finns det två stycken M-SATA-portar i den här. Och då kan man konfigurera M-SATA-SSD-er då till exempel i den här. Antingen i RAID 0, i RAID 1 eller i en form av JBOD-konfiguration då för att få bra prestanda över USB 3 i extern lösning. Men det var ungefär det vi fick se här hos Zotac på CeBIT.